Välkomna återigen att studera hållbara energilösningar och solenergi. I den här videon fortsätter vi behandla solcellsteknik som används för tillverkning av solpaneler. I den sista gruppen i det här schemat så har vi färgämnessensiterade solceller. Och av olika grundämnen sammansatta 3-5 gruppens halvledare samt koncentrerande solcellsteknik. Färgämnesceller eller Gretzelceller, det är en förhållandevis ny solcellsteknik. Och den här tekniken är egentligen så pass ny att man inte känner till cellernas allmänna hållbarhet och i synnerhet hur länge det håller under olika väderleksförhållanden. Det speciella med de här Gretzelcellerna är att även celler som i skuggan genererar elektricitet och cellerna kan installeras på vertikala väggar och fungera som ett arkitektoniskt element. I de här färgämnescellerna så laddas färgämnesmolekylerna under inverkan av ljus och från dessa förflyttas elektronen till titanoxid, där laddningen transporteras. Färgämne återgår sedan till det ursprungliga tillståndet när laddningen, det vill säga elektronen, överlåts av elektrolyten. Färgämnen kan absorbera ett mycket brett spektrum, vilket ökar verkningsgraden hos den här cellen. I laboratoriemiljö är verkningsgraden av storleken 9-12%, det vill säga verkningsgraden är där på gränsen till vad som krävs för att börja massproduceras. Man kan låta de här cellerna växa till sig på olika underlag som till exempel glas och stål och de kan framställas med mycket varierande utseende. Också den här tillverkningsprocessen är billigare jämfört med silikonbaserade kiselceller och råmaterialen är inte giftiga och temperaturen inverkar inte negativt på cellernas verkningsgrad som hos silikonbaserade solceller. Utan verkningsgraden ökar i själva verket en aning med stigande temperatur. Vidare har vi 3-5 gruppens kombinationshalvledarceller. Och de är så konstruerade att de har flera PN-övergångar med olika halvledare. Och på det här sättet så lyckas man uppnå mycket höga verkningsgrader. Och det är då talar vi om verkningsgrader på över 30%. Rekordet i själva verket 44,7% och det har man uppnått med 4 övergångar. Det som i dessa celler är lite problematiskt är att de är mycket dyra att tillverka. Och det är på grund av att de innehåller mycket dyra material. Och därför används de främst i specialtillämpningar. Och det är alltså sådana där kostnader saknar betydelse, som till exempel i rymdsatelliter, där hög verkningsgrad i förhållande till solcellens storlek och vikt är avgörande. Nå, sedan nere på jorden används de här typerna av celler främst inom koncentrerande PV, fotovoltaics, där man med hjälp av flera gånger solpaneler kan minska den här solcellsarean och kostnaderna.